أطرايا نيسان إيدا قوميا كبتكم أطرايا يدخرت أباهاتا من ضريب الشفاتا يدخرت أباهاتا من ضريب الشفاتا طلبخ الشتاء فتاة ويا فتاة خدتا طلبخ الشتاء فتاة ويا فتاة خدتا طنكو يتراني منيتا خويا دا تمتا مريتا طنكو يتراني منيتا خويا دا تمتا مريتا طلبخ قطلاشي كالي قمت يمن لصالي نيقين مجخي بتاتي سنيقي مطيل بقوتي طلبخ قطلاشي كالي قمت يمن لصالي نيقين مجخي بتاتي سنيقي مطيل بقوتي طلبخ أشيك حتى هيا قتن خدتا طلبو يتراني مليتا خويا دا كنت اندريتا طلبخ قطلاشي كالي دمت يمن لصالي بيبي مجخيل بتراتي سنيبي مطي باروتي طلبخ الشيطة Slama il cottile gupasuta sunile, il rishan gubarat ene.
ريشت شيتا أطورتها برختل كلن شيتا اشتقلت وشوما واشتي واشتا تويا شيتا تشينا الكل أطرن والكل أمن إيكاد هاوي. Jag kan säga några ord på svenska också. Ni är så välkomna, hjärtligt välkomna till det assyriska nyårsfirandet Akito 6766. Ni är hjärtligt välkomna till det assyriska kulturhuset i Södertälje. Ono ishmi Josef Tatan, isha fırtate ishma zelga, kushkafo ليزلغا كوبانو كوشكافو حاميمو لشان دوبينا على لوبوبو كنا قد اولي نوشي معبروني هركي يابشينا ليزلغا ايدي اتحرى استيدان اديو معاطيرتو ليزلغا مش غيلا غالب يونا تعالى ربط تلفونات تبعينا لعلي بينا كيتو ميدوني مشحل في الو امدي قلصويو اديو ما دلطو عينا بثل موزو يحد هركي كتلان مورويو دوسخي رغلو وأمورد أسيريسكا بصر مركي تبعينا أنه شي كله ميدي روحيه ودزن لوحده سندينا إيقو ديذن إرحمته لزوخوثه مقابل ديقوده دال كرد مختي يطيتو كله أخو بردو زياخة إتلن تازا كل الموضالي بجوجخ إتلن مورايا تقودة ديان أسيريسكا من دال كرد وهمش بمغزخ خشكلا شطرنتا تقعنا اللخة وطاما ان بسمع لكم خد حزلفو الأرول كيتو حفيتوثو دناعيمة كيتو مكلو كيتو زيبونو دكثوبي هركي أكا ثوبي ذن أكا شيري كيتو طبليثو طامو كمينا بشينو بشلومو كوبعنا ديلو نويف كوشكافو حاميمو لكا ثواني كتنا ياتيبي طامو اتلن جخرزة اديو ريبا خرزة اشتراني اتلن زمارا ميقري تتزمرين زمريا ريبا قرب اللبن وبر هذا اتلن فيك ينقاوى وخليوتها لخا وات مخطيته بغزايا زبنت تكتاوي هاوي بسيمة ريبا كمان مشارينا بقمة كل مدى مسقينا اشوتو ثاني ابل هوشاني اديو متاعيبي ودمتا كسي ويومانو لشن كلنا وكن شو باسمانو ما شاء الله كده ماشي غلب يا كل خاطر دي ودي ده خاطر دي بعد لك من شفاء كمينا قرينا لشو تصيدا بشينو بشلومو دبونو دحيو دوفرو يوم أو كم مقام مدني يعني كم ربي قام يتواني شيء وشكافو لحيو دادا محترم لأني شيء بعوده شنو بسلام وكارا هل مزموح يدو دانيشي دي عنيني شوري بستوكون شوري خاتد خبرة أصير إسكاليك شنو بند تانا قفقود هي اك مش غولي بش متكولي اخو نوش هلقي يسخل الكي ناي دوين ميرن تذكي دو بانتي مينينغ اوكي يعني عدو حمرا بيستي بشمي دو حضرو اوفو رويو وديعيته دمور يعقوب دنصيبين شنو بشلومو كمانو هاني نشح لنا ليك نشح لنا ليك أرخم خبيوة ورا آرا دي يسبر ميت نامن كارا هرمس وك يا هلسر إير والكمنا إي أسيريسكا ريكسفوبندتس نامن Välkomna till Akito, ett av världens äldsta nyårsfirande. Vi är glada över att detta är tredje året vi anordnar ett stort firande av Akito. Med hopp om fler kommande firanden tillsammans. Nu överlämnar jag till Assyriska kvinnoförbundet. السلام عليكم بشينو افيتو اليوم مباسي مانو تكتو اكيتو احو يوديدا عم حذوذي بمعيدينا وعيدانو اكتلبينا عيدو بريخو لعام ايضا كولي شاتو برختو اي كتكتو دوه حيروثو وحوبو حيروثو دعام ايضا
طلبانو مني خسته بوعوتو حذو خدم الله اجزه في ميقم شوطو كولينا بطر معد عيدان ودزانو ودما قمينا ايقو دايدا طلبينا لكو شورو دميدو اديوما تلوتو بوانات عيدو بريخو. زميلا يقري مش مديعي تدمور يعقوب نصيبينوية بسودرتاليا كمانو عيدو بريخو شاتو بروختو الكولينا في حوثة يرقصوا دي ما كل مليو وحضر أيضا هركة بعد بعد عيد الحميسة نقل أحد من أبشينو بشلوم وبابخو أبخو اشتلفوا شو عمو شيء مشتيش ليه هون بريخة لو عام أيضا تولي وعيدو أكيدو عتقتر عيدو أمثنوي وبريثو وأهمتر عيدو يو إلينا كوبي رمزي أمثنوي مدبوثنوي مكتب سبنوي دقم أجدي كتنا عامو شوشنوي بوطريدا ميقم أجدونينا كسيمي ودخونانا طرح صار يومي وأحنا قعدوا ببريتو كولا كم حاجينا ويومانو باسي موثو ومشقلو كتنا بوي قعدوا مشقلو عسقو يو حاشونوي يو الجنحي القتلي وبالبولو وتفيقوا دعا ميدا مواطرو ميدي رابويو بس أزاقي قديقي والشمعي دفسي حوثو قيثي والبوشي فولكلورية ومثنوية مردوثنوية بقونثي أحلية قملوشي وصمو ريدا قعولي ومولي بريثو وقم مثبتينا وقم قيمينا خطة بموسو عشتارنا قهرتو قم محوينا تكتنا عامو حايو قويو قفويش هو العالم عم حدودي بشمي بش بدو خضوة ترويس دوتاليا وبش ميخن كمينا شاتو برختو عالكولينا وقم شارينا وحاقايدا توبي جبه خلاني قاشد آسن تودي ساقي شارينا اتلن ادية شورة تخضرة ستوكهولم اطورايا ديا اني اين عليمة وببلي خاتي نهيل سبي بألكمنا دن اسيريسكا فرينيغ نسوتالية مي دانن فرون اسيريسكا فرينيغ نسوتالية اي ستوكهولم يا فلوت اسيريسكا فرينيغ ني ستوكهولم كمينا بشينو بشلومو بشبري بحضرو ثورويو بستوكهولم دمشارن بزمرتو دمشارينا أفوتو حد أديو ماد هو عما شبري هو ميد تمحوينا أبب لحاثة كتلنستي فقديتو بشينو بشلومو بشا في راني توخو أي عريخ كنا قد مدخل حق دفك محتنى إلى خلف تبعيتو دمرخو كشكاف وانا قهرتو يعني ان كلابنين كيل اوكي Shut up.
باسم موخا شو رؤية مك بعيتو بس باسم هذا ما حسيت روحي صناعي مع مي مش كاف ولا شبر ولطل يوتو شافيراني وكتبني اعتدوا كيدا تودي إليكو نعيم تودي أدي إتلن تري برسوبة بوليتيقاية تي بلخلي ريبا بلخلي ريبا قا أمن آني كتاويني بلخلي ريبا قا أمن بشمة أمن أبن دليني أطراي مغديا Vi är jättestolta över att ha bland oss människor som brinner för den assyriska saken. Det värmer extra mycket när vi har dessa människor i våra organisationer och stöder, som stöder den assyriska saken. Med ett jättevarm applåd vill jag presentera våra vänner Svante Lundgren och Taina Kantola. Shlomo, Shlama. Det är så att varje gång jag går upp här på den här scenen så har jag goda nyheter som består i att det har kommit ut någon ny bok. Och det har jag också idag. Vi har gett ut alldeles nyligen en bok som heter Assurs folk. Skriven av Lennart Warring och Taina Kantola. Lennart finns dessvärre inte längre ibland oss, men Taina gör det och hon är här. Välkommen Taina. Hon är värd en applåd, absolut. Jag vill fråga dig Taina, den här boken Assurs folk, berätta lite vad handlar den om? Boken Assurs folk handlar om assyriernas allra första tid här på jorden. Närheterna och de trakterna som den tidigare civilisationen fanns, allra första civilisationen, sumeriska folket. Och där i trakten levde också assyrierna senare. Och vi ville börja från allra första början, berätta vad som hände, hur de kom dit, hur världen såg ut då och vad de gjorde. Hur de tog över den sumeriska kulturen, gjorde den till sin egen och utvecklade den på sitt sätt flera årtusenden och bevarade kulturskatterna från sumer även om det ofta var väldigt svåra tider, det var krig, det var andra som kom till området, det var ständiga uppror och assyriska riket som ni vet. Det var stort och det var mycket, mycket krig runt omkring hela tiden. Trots detta så kunde assyrierna behålla sin egen historia, sin egen identitet, sin egen kultur som sagt var på mycket, mycket högre nivå än kulturen runt omkring på den tiden när vi började för flera tusen år före vår tideräkning. Så vi började där och vad vi då vill berätta är just den allra senaste rönen, vad forskarna har kommit fram till, vilka var assyrier, vad gjorde de, och nu har man kommit fram till det att det är faktiskt de assyrierna som finns idag, de är ättlingar till de assyrierna som en gång fanns i assyriska riket, och det är någonting som forskningen kan faktiskt idag bevisa. Så en av de röda trådarna i boken är just detta att det handlar om det folket som har bevarat den här fantastiska kulturskatten. Och sen finns en annan tråd också som är en röd tråd som jag vill lyfta fram, och det är detta att assyrierna levde ju med sin kultur väldigt länge. Även då när araberna kom och tog över så fanns det fortfarande assyrier som hade väldigt mycket kunskaper, som var lärda, som hade de var på väldigt hög kulturell nivå i jämförelse med araberna, som då köpte till exempel viktiga översättningar som assyrierna hade gjort. Och jag vill lyfta fram väldigt många assyriska namn som var kända under sina muslimska namn och därför inte på något sätt, alltså ingen vet egentligen att de var assyrier. Så den boken är väldigt bra kanske på det sättet att man
lyfter fram många namn som vi inte vet så mycket om. Till exempel, jag ska säga, många viktiga översättare. Många teologer, många astronomer och kanske världens största matematiker Tabin Ilgurra. Det finns många andra också, men de som vill veta mer om de här stora forskare och författare, alltså de kommer säkert att bli förvånade över det, vilka enorma genier de var. Hur mycket de skrev, otroliga mängder de översatte, samtidigt som de forskare själva. Så att det var, jag var själv väldigt förvånad när jag skrev det här, att hur kan man överhuvudtaget översätta hundratals grekiska böcker från ett jättesvårt språk till ett språk som klassisk syriska. Jag blev väldigt imponerad över de människorna, och jag är säker på det att ni också kommer att göra det. Så jag vill fråga ännu här, en assyrier som bor i Sverige i det 21 århundrade, vad kan han eller hon få ut av att läsa er bok? Ja, den som läser boken blir naturligtvis först förvånad över den, alla dessa kunskaper som assyrien har haft och hur de har bevarat den kulturen som var på så hög nivå. Också tror jag att det kommer att ge lite kraft och styrka till dem som idag tycker att det inte är så viktigt att läsa vidare, att det inte är så viktigt att kämpa, utan känner sig kanske lite nedtryckta också, eftersom det är en minoritet som hade svårt på många sätt. Så jag tror att i många skolor och dagis och någonstans, när föräldrarna pratar om det här och berättar om de människorna, så tror jag nog att man blir imponerad. Det kan bli en förebild för de som har väldigt bra, vad ska man säga, intelligens, och det har ju de allra flesta barnen. Så jag skulle tro att det ger självförtroende, och jag tror att den upplevelsen också finns, som jag själv har, förundran över dessa historiska personers enorma viljestyrka, kunskaper och inte minst moral. Jag vill ännu säga, som förläggare på Tigris Press, som är Assyriska riksförbundets bokförlag, att jag är stolt men inte nöjd. Jag är stolt över alla de fina böcker som vi ger ut år efter år. Högklassiga, välskrivna böcker om aktuella ämnen, som dessutom ser ganska snygga ut, vilket inte alltid har varit en självklarhet i den assyriska bokutgivningens historia. Det är jag väldigt stolt över. Det som jag inte är så nöjd över, det enda felet med våra böcker, är att de säljer inte tillräckligt bra. Så våra böcker skulle vara värda en mycket större läsekrets än vad de har. Och nu tänker folk att man behöver inte läsa böcker nu för tiden, man kan googla så får man svar på sina frågor. Man får svar på trivialkunskapsfrågor genom att googla, men vill man bli bildad, vill man förstå någonting, då måste man läsa böcker, det finns ingen genväg. Och om den assyriska rörelsen ska lyfta sig, så behöver den också vara en bildningsrörelse som behöver kunniga människor som kan den assyriska historien, som kan svara på frågor när andra frågar, som kan ta debatten med anti-assyrierna och så vidare. Så läs böcker, gott folk, och ni som har läst alla våra böcker, köp åt era barn, åt era barnbarn, åt era vänner, åt era ovänner, åt era icke-assyriska grannar som inte vet riktigt vad det är med assyrier är. Gå till närmaste bibliotek och kolla att de har våra böcker, och har de inte våra böcker, så be dem att ta in dem. Vi behöver sprida de här böckerna, vi behöver sprida kunskapen så att vi själva och andra vet mera. Bokbordet finns där i det där hörnet. Förutom alla våra fina böcker på Tigris Press, så är också Jan och Besim där och säljer sina fina böcker. Så det finns väldigt mycket att köpa med sig hem härifrån idag, både för vuxna och för barn. Kauri Halabi Basima Rabba. Todi Sagi, tack så mycket Svante och Taina.
Som sagt, det är alltid en ära att ha er här bland oss. Och خدمرنا قحرتك من ابشين ولبسيم ولوجانس اترستت كنياتي وهنست عمك فوي كبعينا دمشجعينا ودملبينا اكثواني لشان تكثوي زت ممددك سيمي بعدون دومينا اسي وزب مكتوعه وكل المطري لزموره ممكن اكيد اتلن اديا خا زمرتا رابا كشرتا بت موسيقى وتليو البانا موسيقاري باغورا ايت ايلا مرتت قالا صبيا برتت بريتت زالين شينو بشلومو ببرثت زالين ايلوك محشوه ببرثت سودرتيليا ديوما اذا لتي برثت سودرتيليا استيعني هاركيكو يفعش ايلولا شبهورو رابويو زالين من هولا ومن كوبو من موسيقوري كتلان موسيقوري هديوما هاركي بشامه حاضيرة بين الثينا كمينة بشينو بشلومو بكولي بشينو بحورينا مالك كمينا قوش كافي حاميمة ليزا مرتو دو قولو حاليو كي بيكونا غاكو منو لي موسيقورتو لأنو احنا كمشتبهورينا لو بس تكتات زا مرتو تكتات تكتلخي الفونو موسيقويو بشينو بشلومو إلونا دانحو شايلو ليزا نحليتو محطة بتكتت بهرو دي جوزيف بشينو شلومو الكلخن شناية شافيعي وبحاري تاسي زليم ساقي وعاميدا بيث مهرين كتلان سبرو إشاتو أثريتو حستو قد أمتيو تابي باسيمة لبريثا كولا أديوما عام زامور الحيمة وبحيلو دي موسيقي قد زانو كلينا عم حدوذي الدكثو حريتو دكثو امليثو سبرو وشينو وفسيحوثو شمعو باسمو
sen allt i le har trottat. Oh,
Shame, shame, shame.
إلونا دنحر وشكافر Nu är det dags för nästa punkt i programmet. Vi vill hälsa vår kära utrikestalesperson för Centerpartiet. En stor applåd för Kerstin Lundgren. Du är välkommen på scen. Shlomo! Det känns härligt att få fira nyår hemma i Södertälje. Eftersom jag är, liksom många av er, hemmahörande här i Södertälje, så är det inte heller första gången som jag är här i den här lokalen. Det känns gott. Och jag hoppas också att det nya året, år 67-66, blir ett gott år för assyrierna. Ett nytt assyriskt år som minner oss alla om civilisationens långa historia. Där assyrierna, där ni har er självklara plats. Mellan de två floderna fanns den tidiga civilisationen, Betnarin, en livaktig kultur långt före dagens kulturer och religioner i den region som vi kallar Mellanöstern. Mellanöstern är en del av vår historia, gemensamt att lära av. Här har vi också, skulle jag vilja säga, mer att göra här hemma, både i Södertälje och i Sverige, för att lära av detta. Genom historien har vi sett blomstrande civilisationer växla med krig, förtryck, grymheter och fördrivning. När vi idag ser krigets fasor i Syrien, Irak och även i Turkiet, hör vi ånyo om brott mot mänskligheten, om nya folkmord, där makthungriga, där terrorister, där härskare använder etnisk rensning, mördar och raserar allt som minner om någon annans historia på platsen. Vi har sett det förut och jag fasar för att vi kommer att få se det igen om vi inte lär vår historia. Gamla oförrätter, övergrepp och maktkamper får idag nytt bränsle i regionen. Proxykriget som utvecklats i Syrien under så många år är bara ännu ett förskräckande exempel. Vi har i dagarna ett strimma av hopp efter den eldupphör som träffades den 27 februari. En strimma av hopp om en politisk lösning. Men det är en politisk lösning som inte innefattar Daesh eller islamistiska terrorregimer av den sorten som härjar i regionen idag. Som knyter an till historien, växer ur den, odlar hat och rädslor. Det går otvetydigt oerhörda grymheter, övergrepp, avskyvärda brott mot mänskligheten. För det ska de dömas. De ska föras
till domstol ställas inför rätta. De ska bekämpas på alla plan. Men samtidigt som vi gör det så är det viktigt att vi odlar våra drömmar om framtid. En framtid där mänskliga rättigheter står tydliga. Att vi hittar vägen framåt till fredlig samexistens i Mellanösterns länder. Nya oförrätter som nu läggs till de historiska oförrätterna riskerar annars att utan politisk lösning leda till nya krig. Tolerans, respekt för den andra, för minoriteter, inkluderande samhällen, må vara folk, religioner, kulturer, kvinnor eller olika olikheter som vi har, de måste få plats alla och de måste respekteras. I annat fall så bygger vi bara för nya övergrepp och för nya krig. Vi ser första världskrigets oläkta sår alltjämt. Jag vet assyriernas drömmar när man skulle förhandla om fred. Drömmar som också delades av andra från regionen. Tänk på kurderna. Det är sår som blöder än idag hos många. Och det är viktigt att vi från svensk sida söker med vår närvaro, också närvaro i regionen, vara ett öga, ett öra och en mun för att hävda minoriteters rättigheter, stå upp för mänskliga rättigheter, också i den koalition där vi verkar mot Daesh idag i Irak. Det finns de som vill ta ställning, sända vapen till den ena eller skapa skyddade zoner. Och jag förstår de som säger så. Men lär av historien. Det har inte varit framgångsrika vägar. Däremot när Amnesty rapporterar, eller när FN rapporterar i UNAMI om övergrepp mot minoriteter, så måste vi tala. Därför har jag ställt fråga till Margot Wallström med anledning av Amnestys rapport om vad som hände när man i Kurdistan, irakiska Kurdistan, skövlar och raserar byar som bebots av assyrier. Därför är det viktigt att lyfta upp, och det kommer jag att göra när jag träffar KRGs talman i riksdagen nästa vecka, lyfta upp vikten av att man inte begår nya övergrepp, utan att man står fast, eller att man står upp för mänskliga rättigheter lika för alla. Lyfta upp att brott mot mänskligheten, övergrepp, måste prövas rättsligt och förövarna står till svars för det man gjort. På samma sätt som vi kunde se alldeles nyligen att en av förövarna från 90-talet, Karadzic, fick sin dom. Brott som begicks i Srebrenica 95 ställdes inför rätta 2009 och fick sin dom nu. 40 års fängelse för brott mot mänskligheten och folkmord. Det är en väg framåt som vi måste gå också när det gäller Mellanöstern. Syrien-Irak, krigen, måste föras till listan över de övergrepp som ska utredas och prövas. Och då gäller det allas övergrepp. Ingen ska gå fri. Sen vill jag samtidigt säga att jag tycker att det är viktigt att vi dessa dagar, dagen innan vi börjar sända tillbaka flyktingar från Grekland till Turkiet, är varsamma med vår egen historia. Vi måste säkerställa att alla får sin fråga prövad på ett bra sätt. Det får inte vara så att vi på nytt
i Europa begår övergrepp mot människor som flyr krig, förtryck och terror, som försöker hitta en fristad. Vi måste säkra att vi lever upp till vad vi säger själva när det gäller mänskliga rättigheter. Och det kommer vi från Centerpartiets sida följa noggrant. Vår migrationspolitiska talesperson befinner sig just nu på plats för att se hur det hanteras i Grekland. Och det är mångas ögon som följer detta. Vi måste vara beredda att lära själva. Vi vet att historien visar att härskares eller ett folks framgång aldrig blir hållbar om den byggs på förtryck av någon annan. Demokrati, mänskliga rättigheter, tolerans och respekt för den andra är vägen framåt. Här hemma, i EU och globalt. Varje dag, för varje generation, en politisk kamp att föra. Och så hoppas jag att vi kan föra kraft och hopp om en ny vår, om ett nytt gott år, 6766. Och ett år som också startar förhoppningsvis med en framgång på fotbollsplanen lite senare idag. Taudi! Tack så mycket, Kerstin Lundgren. Tack för att du tog dig tid att komma hit bland oss. أعد أثيوز ابن لقحة دوزمور هاي مملو هدي أتلا خقالة ليلة أختي قالة قال إلى أمتا أو إلى بجان أمتا أتلا شهارة وإقارة باها زمارة كشيرة إديوتيلة إديوماتيلة منن وزيخ منن خبنيسن كمينا بشينو بشلومو لوزا مريضا نرحي مود آثي تاديوما تمشتو تفعمينا بوزو يوحد حانيسا لوزا مرانا لاتيو بس قولو قولي كولي امثويو تمشتو برينا بوخا زاموري تكتني هني وقولي وإفرسو فاثي كولي كو فلحي لي امثو بولي بو كولي برنوشي ختانو كو بعنو كوشكافو حاميمو الرابي عمانو والبيت يونان Oh,
مراسم رابط ما خليته يطلع بقى نطلع ما انا بزمار خلص اطلع قدمته خيي انا اخون ايت مراسم رابط كله اخون ريشة شيتات اكيتو تشتغل في شو موش ديشتا خويا برختك كله اخون منهم تن جديدة بصورة وخ طلاب أخون مريا قد شيتت بتايلة آزو يا خابت زي خخلة قدشتت ننوي ويوم تواتت خابر بخيل مريا لا خيتم خيق أنا أخون هاي تباسي مرابا خيد تشطي قيال بان بس ما لكم هاي تباسي مرابا تودي ساقي بشينا وبشلامة تيلوخ لخا بيتو خيلة اتلن شو هربيو مشينا بشلامة منول بيت يونا Nu är det dags för nästa punkt i programmet och det är tal av utrikes talespersonen för Liberalerna. En stor applåd för Birgitta Olsson. Shlomo Brichu Akitu. Grattis på nyåret, år 6766. Ja, i 6766 år, så länge har assyrierna levt i landet mellan floderna Eufrat och Tigris, det som vi känner som dagens Irak. Och i fredag så inleddes det assyriska kalenderåret, Akitu. Det är enligt sägnen dagen då livets, men också krigets och dödens gudinna Ishtar hämtar hem sin kärlek Tammuz från dödsriket. Och även om vi alla i detta nu längtar så innerligt efter våren, efter kärleken, så lämnar vi ett år fyllt av krig, sorg och folkmord. För ett år sedan så fyllde Sverige och världens torg för att minnas 100-årsdagen av folkmordet då över 1 miljon assyrier, syrianer, armenier och pontiska greker mördades, det vi alla känner som Seyfo. Och idag så utsätts assyrier, Mellanösterns kristna, åter för ett folkmord. Minns att för över ett år sedan så tvingade de islamistiska terroristerna i Daesh hundratusentals assyrier att fly från ursprungsområdena Nineveslätten i Irak. Och i februari här om året så tillfångatogs 300 assyrier i Charbourområdet i nordöstra Syrien. Vi har sett masskidnappningar, avrättningar av kristna. Vi ser hur Daesh avrättningar sker med svärd som för 100 år sedan först under Seyfo. Historien upprepar sig. Och lika viktig som förintelsen är för att förstå Europas moderna historia, lika viktig är Seyfo för att förstå Mellanösterns moderna historia. Det ger oss bakgrund till Turkiets aggressivitet mot landets nationella minoriteter idag och visar också vikten av att göra upp med en blodig historia, försonas med offren och att faktiskt utveckla verklig demokrati. Uppemot 90% av assyrierna förintades under Seyfo. Och uppemot 80% av assyrierna har idag drivits från Irak och Syrien det senaste decenniet. Jag tycker att det är dags för statsminister Stefan Löfven att han håller det löfte som han lovade här på scenen för 2 år sedan i Södertälje. Erkänn dåtidens folkmord Seyfo. Men erkänn också nutidens folkmord som pågår, den slakten vi ser av assyrier och kristna i Mellanöstern idag. Kan EU och USA erkänna de folkmorden så kan Sverige. Vi måste agera mycket, mycket tydligare. Men erkänn och agera också mot de mörka skuggorna av dessa folkmord som vi ser på svensk mark. Sverige måste tydligare både förebygga, förhindra
men också fängsla de som ansluter sig till Mellanösterns mördarsekter som Daesh. Sverige måste ha nolltolerans mot de islamistiska extremister som attackerar kristna på svenska flyktingförläggningar. Och Sverige måste skapa trygghet för den som har flytt kriget. Den som flyr från helvetet där ska aldrig behöva vara rädd för sina förövare här. Men det kommer att komma en tid efter de islamistiska terrordåden, efter Syrienkriget och kaoset i Irak. Det kommer komma en annan tid av hopp igen. Därför har vi liberaler länge sagt att assyrierna har rätt till självbestämmande på Nineveslätten och till icke-diskriminering i andra delar av Irak, Syrien och Kurdistan. Vi liberaler tog ställning på 1970-talet, då många av er flydde från Turkiet, att ni skulle räknas som flyktingar. Inte minst Olle Westberg, som många känner, var oerhört engagerade. Och vi liberaler vill även se att folkmordet Seyfo ska bli en del av den svenska läroplanen. Om vi inte lär våra barn deras historia så är det omöjligt att bygga en gemensam berättelse. Och assyriernas berättelse, det är också en del idag av vår svenska historia. Och den historien, mina vänner, den symboliserar detta nyår också. Det är en berättelse fylld av hopp, av glädje, möjligheter, drömmar och framtid. Det är en berättelse om assyrier som har gjort klassresor, som har krossat glastak, läst på universitetet, forskat, startat företag, startat fotbollslag, har lyckats såklart i matchen ikväll, blivit ministrar, blivit riksdagsledamöter, kulturpersonligheter och författare. Nori Kino, Elisabeth Mazzi Fritz, Gunilla von Platen är bara några av dem som jag stolt har fått träffat. För kom ihåg det, att integration, det handlar om att ta det bästa från två världar. Och det har ni assyrier lyckats med när ni har startat företag, fotbollsföreningar och numera också har en svensk skola med assyrisk profil här, Elavskolan i Södertälje. När jag engagerade mig politiskt för över 20 år sedan, ja, vilka mötte jag då först? Jag mötte två begåvade unga assyriska kvinnor hos Liberalerna. Ninve Maraha från Södertälje, som idag är disputerad forskare och chef i San Francisco i USA. Och jag mötte Rakel Chokri från Jönköping, som idag många känner som kulturredaktör på Sydsvenska Dagbladet. De var unga liberaler då. Idag har vi liberaler Robert Hanna i riksdagen, Nino Maraha som är ledande i landstinget och Södertälje kommunfullmäktige och många unga stjärnor som Kara Hermes som är här idag och är på uppgång. Men jag måste säga som feminist att ni har ett glastak kvar att krossa. Vi har faktiskt fortfarande aldrig haft en kvinnlig assyrisk riksdagsledamot. Jag hoppas vi får förändring till nästa val. Det är idag sex stycken assyriska män i riksdagen, men vi behöver se att kvinnor också engagerar. Så alla ni som är här idag, hitta det parti som är rätt för er och försök att krossa det glastaket också. Och då behövs det förebilder. Och därför också grattis till Katrin Gönsch som är nybliven ordförande för Assyriska ungdomsförbundet. Tack så mycket för att jag har fått komma hit idag och fira nyåret med er. Taudi, Chato, Brichto. Tack. Tack så mycket, Birgitta. Nästa punkt i programmet är det teater. 1 april är ju väldigt mycket förknippat med skämt. Men det var faktiskt så att man försökte göra den på skämt för att kunna få bort, eliminera eller sudda bort nyårsfirandet som var 1 april. För att ersätta det då med gregorianska som blev då 1 januari.
Så idag är det så att vi har ungdomarna från Assyriska föreningen i Södertälje som har slagit ihop en teaterföreställning som inte är så lång, ungefär 10-15 minuter. Och den handlar alltså då om innebörden av 1 april Akito. Så jättevarm applåd och skaffa hamime li'alemu så tkut yomu hudro för att södertälje adio maga mahvillan mtafsun yomu teater tkut yomu al Akito och al ha nisun och skaffa hamime. تشعيثو دعامو مشاريلا خد حايد روعيو فاقيرو بشليوثو كحويوا أحا ييدي عاليارعو روحتو وبحقلي ياريوي أحل ميدي وعلى كيفي كثولي إيثو ثيدي وطريلي أنالوغي درحمي إمردو ثيدي ونطري يا عيدي لوخا قالت دحو بوعشنو عشتار طرنا أبقونوني دشنايو نقد مرفيلة ليبا بين ايدو في البرمشروع وهوخا استني مشاريلي ومهو وشخلو بين ضنالوغي وهوخا قمشار الشحلوفي كل شاتو الأرض لدي أرتا تاما للبهرة تخيلتا تاما لأطرد وردة وخبة تخيلتا خيلوخ بالتاون رخشوخ بالأقشي قالت صرخياتو خلطلن شمانا أرأت لدي أرتا أرأت تاقوتوخ أرأت هاقوتوخ لتلا شمانا تاما دوخة بخربايوتوخ شقلت لأوجورة ساما خبة لتلا مرواتي هيمانوتوخ دشت لبأقلاتي إقارة مخبتة طري من عيناتي دمية ملكوتخ أرشيكا قال أديم بتبتخي ترآنو قبلت مالكتة درخشة قبلت خالت ألهوتو دوخت مخبتها
قصد بچخت هيا يوتوخ يخشك أمطانا قارق دوخت قايتوتوخ يود بألف قربانا متاجلة تملكوتا سابقتا يا ولي مدوخة لبخقرة أمتي مشبلي شمتاجة الدقلة خيلوخ إيلة على هايا لا قبلت بخدشة وكالت الأرؤخ بيايا ربي لقنيا انهالا ملدلي فقرايا مشاريا لوبت قدمها وطلايا اشتر بتصلي الارض لديرتا بدواخة على هوتو وخيلو ارقانتا ابو تخاطر مخبتو قتاموس ناشع يا داية ارقخ شكونن شمشة بقراشة الزهريرو وكليلن الانة من مجينتا وكل قطانتا من برطمتا الهدى تخبة وخيلة وشبرة ببراشلة من الاراد ازل دنيا تلديرتا بدواخة بدواخة طاغة خقرة ملكانة إقارة مخبتة قرطة قاتو اختاموس رايا بشيطة خينا لي بايش قأرشيكا قال خيا الخينا أشتر تيلا أشتر تيلا بكل ألهوتو دوخة مضارة التاموس الخيوتة خدقاها خيتا هلا اشتر مالكت شبرا وخيلة على هايا شقلة تاموس مغزيلة الغالبوتو بدار الارق دقاه خيتا قدخينا لا بايش خشكة بشوفة بهرة وموتة بشوفة خيوتا إيلانة بتبرطني وردة بتبكخي طيرة خبة بتزملي لونياتو ها اديوم شوريلة خيوتا توصد أوهاتا بختاوخ أخ أمتا مدعرخ خطرا سليبة بتجمخ أخ دا بيتوتا بخبة وهيمانوتا لتهاقوتا تلقتا انبارونا طلبانة لتلقاها أمتا اتلبنونا مخبانة أخ توصد عشتر لا تخمنا بطاغة وملكانة دوخلقت شقلة كبلقت ريمة شوق نيسا شوق النيسا نهاوى شورايا وختتت الخبا امتنايا الهيمنوتا قد خقرا بالضاير زودا من اشتاء البوشا وما واشتي واشتاشن بشلن
كمتويلون تلخا نقابيت أمتن أشوريت أبنون إينا دوخا وهر إينا بنيانة وشكافو حميمو اللي علمو ثو دقاشول علمو ثو دو حد روثرو تصدر تاليه خييتو هاو يتراو بسيمة تاكسو مكفران فينا فكلارينجن اوف اكيتو سو نستا فونت اي برغرامت أترى فرسوفاني كنا قياليفين تحوزين أن بينوثينا وتكفلحي بشرور وكمشتفرين يبي حاصر يو وحذو كمتيقان بركي زيت سرييتو يو عمد لاتيو سرييتو إلو إيلان كمشتفرين بطري يوانو يطات فرسنتيرا هو راشارة بنر ببوسين يلماس كريمو بوول بودنر استورة بود Slomo, gott nytt år. Nu då? Åh, vad det funkar bra. Assyrier är i allmänhet mycket väl integrerade i svenska samhället, i näringslivet och i politiken och nästan överallt. Och jag är så glad att jag får känna mig lite integrerad med assyrierna idag och fira nyår på riktigt med er. Och det är någonting som jag känner jätteofta. Det kände jag när jag reste till Midia tillsammans med Yilmaz för 1,5 år sedan ungefär. Och blev igenkänd på gatorna där för att jag var kommunalråd i Södertälje. Och vem jag än pratade med så visste man precis allt om Södertälje. Sverige det var något liksom annat, men Södertälje det var grejen och alla kände till. Människor som bodde här och vad vi gör här och vad som händer. Precis som jag varje dag läser om vad som händer i... Det ska vara lite drama, eller hur? En fest. Precis som jag varje morgon läser vad som har hänt i Syrien och Irak och i sydöstra Turkiet. För att det är huvudnyheterna för oss här i Södertälje, utan tvekan. När jag besökte mor Gabriel klostret i Midjat så träffade jag biskopen där och han var så bedrövad. Han har massor med skäl naturligtvis. Men i första hand för att hos dig i Södertälje så bor det 30 000 av mitt folk. Kan du inte ta och skicka hit om jag har bara 3 000 här? Och det är lite tudelat det där naturligtvis. Och jag säger att jag behöver dem ju hos mig, så det kan jag inte göra och dessutom måste de få bestämma själva. Men det är både sorg och glädje naturligtvis att tänka på allt detta och den fantastiska osynliga nervtråd som går mellan Södertälje och den delen av världen kring Midjat, ja, Syrien och Irak och sydöstra Turkiet. Så därmed tusen tack Taudi för att jag fick komma hit. Och gott nytt år till er allihopa. Assalamu alaikum. Välkomna till hörna lima thia mogala berke. Lishan amelan mahvin ayyuso. Amelik tam bet nahrin. Uhati kurina dina ukholo da amelan. Kitu bet nahrin. Uhisholo. Kumjana tekha bukusidi. Kumanu kumel filmin aste. Kumanu kumel filmin aste. Kumanu kumel filmin aste. شما منجا گوت میت اکی دور سکتو سنکرون در سکتی سکس خانی سون بیل بریم ات لیسا این هلسنین فران وار اترکیس منیستر مارگوت والسترم هون کندو تیور اینجا بارا هر من هون خیکر هلسنین سیتات فران مارگوت گوت
gott nytt år till alla assyrier som idag firar Akito. Samtidigt som det är en dag av firande och glädje glömmer vi inte den allvarliga situationen i Mellanöstern. Daesh brutala handlingar slår hårt mot civilbefolkningen och hotar folkgrupper med djupa historiska rötter i regionen. Assyrierna är svårt drabbade. Sverige fördömer dessa brott och tar ansvar i kampen mot terrorismen. Jag önskar er alla ett 6766 av fred och välstånd. Margot Wallström, utrikesminister. Slutstart. Mina vänner, innan jag bjuder in vår arbetsmarknadsminister till scenen vill jag säga några ord här själv också, kort. Medan vi firar här i demokrati, i fred och frihet, faller bomber i vårt hemland Betnahrin, Mesopotamien. De får inte ens fira, nyårsdagen som vi firar i diasporan, men inte hemlandet. Assyrierna kallas ofta för kristna kurder, kristna araber eller kristna turkar. Nej, mina vänner, vi måste säga det här. All respekt för alla dessa grupper, men assyrier är inte kristna kurder. Assyrier är inte kristna turkar. De är inte heller kristna araber. De är en nation, en etnisk grupp som har eget språk, egen kultur. De är kristna, men de är assyrier än ingenting annat. Självklart så ska jag respektera alla andra grupper som bor i diasporan och även i hemlandet Betnahrin och Mesopotamien. Vi vill leva i fred och frihet i demokrati och erkända som assyrier med språket och kulturen vad det innebär. Tillsammans med andra grupper såsom kurder, araber, aleviter, yezidier, armenier, alla grupper. I frihet med respekt sida vid sida i ett demokrati vill vi leva. Som sagt, jag ska inte säga mer för att vi har vår minister som ska säga lite längre här. Så jag vill återigen önska er allt ett gott nytt Akito. Hoppas att nästa år vi får fira i vårt hemland i Betnahrin i fred tillsammans med alla andra grupper. Med kurder, med turkar, med assyrier, med araber och andra grupper. Med detta vill jag även hälsa vår arbetsmarknadsminister Ylva Johansson till scenen. Framföra hälsning från Sveriges regering. Jag ska också få chansen att säga några ord om de utmaningar som vi står mitt uppe i. Men det går inte att komma bort från att vi ändå, trots att vi är här för att fira ljuset och bättre tider och nytt år, att vi också har en situation där bomber faller, där människor dödas, där Daesh fruktansvärda, omänskliga terror plågar människor, dödar människor och tvingar människor på flykt. Sveriges roll har varit och är att ge skydd för människor på flykt. Vi är det landet i Europa som har tagit allra störst ansvar och visat störst hjärta. Och jag ska säga att jag är besviken över att de vackra ord om solidaritet och gemensamma värden som Europeiska unionen är byggt på inte stod upp för mer när verkligheten tränger sig på. När vi har den värsta flyktingkrisen sedan andra världskriget.
då var det allt för få länder som stod upp för att ta emot och ge människors skydd. Sverige har gjort det. Förra året sökte 163 000 människor asyl i Sverige. Inget annat EU-land är ens i närheten av att ta emot så många asylsökande som Sverige. Året innan var det 80 000. Också det långt mer än vad andra länder har mäktat med. Jag är stolt över att vi gör det. När världen brinner, när människor hotas, när terrorn styr, då måste man ge människor skydd. Men vi ska inte sticka under stol med att det också är en stor utmaning. Och att det är ett ansvar som Sverige inte ensamt kan ta. Det är nödvändigt att andra länder delar det ansvaret med oss. Den situation vi har idag, vi har 180 000 människor i asylsystemet i Sverige. Vi har 100 000 som bor på asylboenden. Det är trångt. Många är frustrerade. Många är rädda. Det är långa väntetider. Men det är ingen ursäkt för att det faktiskt förekommer att människor trakasseras och hotas. Till exempel på grund av sin religion. Också på asylboenden. Det är helt oacceptabelt. För att sätta stopp för detta så har vi fördubblat säkerhetsinsatser. Vi genomför utbildningar för all personal för att hantera hot och våld. Det startas dialogteam för att få bättre stämning på asylboendena. Vi säkerställer att det är förövaren, om det ändå sker hot och terror, som ska flytta på sig. Och vi skaffar också och ser över situationen även för tryggare boenden om man inte kan säkerställa tillräckligt bra trygghet för alla. Det är självklart att den som har flytt ifrån terror inte ska, alltid ska kunna känna sig helt trygg när man har kommit till Sverige. Det här är en viktig fråga för regeringen. När man får sitt uppehållstillstånd och när man ska etablera sig i samhället så är det såklart en stor och lång väg att gå. Men jag tycker det är viktigt att ha perspektiv. Och inte minst ni assyrier har ett perspektiv. Ni har en längre historia än vad vi som har bott här tidigare i Sverige har. Det är därför vi firar år 6766. Vi har också en lång historia i Sverige och jag ska återkomma till det. Självklart står man inför utmaningar. Självklart är det många saker som är svåra. Men det finns ingen anledning att måla eller att göra svårigheterna större än vad de är. Problem är till för att lösas. Utmaningar är till för att klaras av. Vi är i en situation när Sverige växer. Vi växer snabbare än något annat land i vår närhet. Sverige brukade ha i 50 år, eller ännu längre, nästan 70 år, har Sverige haft 2 miljoner barn. När befolkningen har vuxit har fertiliteten minskat. Så vi har hela tiden haft 2 miljoner barn. Nu har vi hög fertilitet och många nya medborgare. Nu kommer vi att 2,5 miljoner barn. Det är ju fantastisk framgång och en väldigt ljus framtid. Men det betyder också att vi måste bygga många nya skolor, utbilda många nya lärare. Och vår befolkning växer. Befolkningen växer framförallt med yngre människor. Det gör att vi kommer vara det landet i Europa som kan klara den demografiska utmaningen bäst. Men det betyder också att vi måste bygga många nya bostäder, att vi måste investera i ny infrastruktur, att vi måste satsa på utbildning. Vi har många stora utmaningar, men de går att klara av. Och en viktig roll i att etablera sig i det nya samhället är att bli tagen på allvar. Att få chans att försörja sig på eget arbete. Det är en skyldighet att jobba. Men man ska också ha rätten att få en möjlighet till arbete. Och man ska ha en lön som man kan försörja sig på. Det är nyckeln till att etablera sig i det nya landet. Men för att integreras i ett samhälle så krävs det någonting mer. Då krävs det
trossamfund, civila samhället, ideella organisationer, då krävs också varje individs engagemang. Det är en ömsesidig process. Vi gör nu stora utmaningssatsningar när det gäller att bygga Sverige starkare. Det är en stor chans, men också en stor utmaning. Det är viktigt att vi gör saker och ting rätt, så att vi inte bygger ett segregerat samhälle, så att vi inte bygger nya klyftor, utan att vi bygger ett starkare Sverige och där varje individ är viktig och har sin plats och har rätt och möjlighet att bidra. Jag vänder mig mot dem som vill måla upp de utmaningar Sverige står inför som om de vore omöjliga. Det är de inte. De är svåra, men vi har klarat många svåra utmaningar förut. Och man gör som man brukar göra. Man hjälps åt, man sätter skuldran till och man tar bit för bit. Så klarar vi det. Ni assyrier har visat vägen. Assyrier är en av den grupp som är bäst etablerad, väletablerad i det svenska samhället. Ni har bott i Sverige i nästan 50 år. Ni är väl etablerade i arbetslivet, i föreningslivet, i idrotten, i politiken, i företagsamheten. Det finns mycket att lära av assyriers etablering och resa i Sverige. Och ni är en viktig del av Södertälje. Det går inte att tänka sig Södertälje utan assyrier. Och det är det som händer i ett samhälle som växer och tar emot nya medborgare. Det är att landet förändras. Och samhället förändras. Södertälje har förändrats. Jag är uppvuxen i grannkommunen Botkyrka i en mångkulturell miljö. Jag älskar det. Sverige förändras och jag älskar den förändring som vi är mitt uppe i. Det är inte att blunda för svårigheterna, men det är också att bejaka alla de möjligheter som finns i mötet mellan människor och all dess berikande erfarenheter, kreativitet, kraft som finns. I den isländska Eddan, som ju är en av de äldsta skrifter vi har uppe i Norden, yngre än era, så är första meningen så här. Man är mans gammal. Det betyder att vi människor är varandra till glädje. Och det där jag skulle vilja avsluta. Vi såg i teatern här nyss hur kärleken kan till och med väcka döda till liv. Och någonstans, även om vi inte riktigt klarar det annat än på teater, så är det ändå en fantastisk kraft i mötet mellan människor. I den kärlek som vi människor kan visa varandra, den respekt vi måste visa varandra, den ömsesidighet som måste finnas när man lever tillsammans och den fantastiska kraft som finns i detta. Sverige förändras. Ni är en viktig del av det Sverige som är i förändring. Jag vill önska er gott nytt Akito. Gott nytt år. Nu går vi åt ljusare tider. Vår arbetsmarknadsminister, kära vänner, Ylva Johansson. Aktiva khabur attira bmiya uzruta och herbet hawe. Aktiva khabur نبعة تمرضوتا وأمنا يوتا ومدينا يا مدينا يوتا وهر هذا إيوة بريت تخابر قالوا خلانا أخليت تخابر من بل بلتا أين تشقلا قالوا من بابو أريا أي لزامرتن ورد تخابر نغم أدوار موسى Puska på Hamim och Lisa Martina Nilsenko. Nagam Adwar Musa. Shlomo. Shlomo lo khon akita u
هذوته جيت بتايلة بخيت على كلهم خشة ومرياتي وبخية وخزداق الأمتن هرد هيش دانا الإخوة ويريجو يوماني لا باسيمة اخشيت أدور الدعوة أتخابر شميلان سبغلي من ناشي تخابط إلى نابس ديا أخنا خيانة تام إن هالي الماي بتشمخ سبقاي لآتور هما شرب جوبين قد بشريلا شنطيلا مكليلا إنا هيتش ضانا لنا مصير هيتش ضانا لنا مصير لا تشمل أمتا لا قاطولة أمتا هيتش ضانا لمصي ادمد مخلاط جو لب نيلا جو دم نيلا جو روخ نيلا جو بنون نيلا جو شمانا نيلا كودك تتأزخ بتهويا وار هادخ كود شي تزيخ في زويا خد نيسان أكيتو إن جو أطران خبي وعراق يعني جو سوريا إن كتي وقو بسوي أكسو إسفالي في بروكو في راكيتو في بالهوري أم بس نفو سفالي ميكي شاهد إسفالي دس كبسة Speciellt välkomna alla i Jönköping! Tuvestad! Folklor Os maratet magbiten elan kulafa shmeli tela shmeli os maratet horash
عندي ساقي تودي لراقو ذي وخوش مدرخش لوحاقو أديب تويا منن ريشنتا دعليمة سودرتيلي مش مالان خا خبرة منه لا تيو بس سودرتيلي إذي شوني ثو دو حيو دو دي عليمو ثو أو ثوريتو بوسويت كتلان أديو ما شبهورو كتيو عليم ثو وش كافو حاميمو لم يقرتو كاترين جنج ريشوني ثو دو حيو دو دي عليمو ثو أو ثوريتو بوسويت شينو بشلوم تودي غلابة دمانو خبر كاريه وحاليه بس دمانو تودي كلي خو غلابة بس ما يتحوز هو خا غلابة مع ميدان هاركي أديو ما وساقية كل شات وسمينا أكيد توام حدودة وقبنا بس ما خو شات وبرخته وتودي غلابة دعتي تلاركي تودي خد كدعيتو بيتحرس تاذا كتو لان زعور يمشمه وحاميني كتو لان تري ملكي حاما ملكي هركيو اللو لتوحتو وحرينو رابي أشور بتسركيس لقادر حوضر لقادر حوضر من سبب اتكتيو وحلمو نيذي اللاوي طوو او لتيو طوو طلبينا شبونو غلبة وهي كطلب أكيد بريخو غلبة وبشرورو باخي علو تلفون لقادر حوضر بس باخ طلبخ بخلطم كله خود زمارا ملك عشر بتسرقس ليا مستوى منا الإديو مخت خمت مرخ له خقمتها تيلي مريا خدش خلما دي ليني ريبا سباي وقالي أبقى لريبا وزامت لي ما سيت هاي وإديو با وريبا بايت هاي ومنا طلبخ بخلطم منه خو إلو أزا مريد كتلان هركي كومانو كمش تبغينا بكولي كتلان مثلو بين الضيفياتي وكتلان زاموري غلب إلو حزينو وحبيبي ذن بشار يوحانوس تاركي يوكي مين عرف شينو بشلومو وأعدو كومانو مدومينا بيتحرس تيذن كتلان ملو نحرينو يفي تورتو سفينسكا دين ريكس تاكس ليدا موت ليدا موت في الوتريكسيف سكوتت في المدراتنا En jättevarm applåd, en stor applåd för Göran Pettersson. Ja, tack, tack. Och alla ni nu som sitter och som på nålar och undrar hur ska vi nu hinna till matchen? Så kan jag lugna de kararna och lugna de fruarna som håller krampaktigt i sina karar att jag ska gå på matchen också så den här politiken kommer hålla ett kort anförande. Jag vill tacka för att jag fått vara här i eftermiddag. Det har varit enormt spännande och några väldigt starka intryck är ju det ena är ju den bildningskultur ni är. Även om varken min öst eller väst assyriska är särskilt bra så tycker jag teaterstycket det utspelade ju en väldig dramatik och det andra väldigt starka intrycket det är ju alla barnen och allt ifrån de unga scouterna som hållit i Hotborgen och barnen som har varit här inne och som flera talare här har sagt tidigare barnen är ju vår framtid och de kommer vara med och skapa bygga Sverige ännu bättre och när ni som är föräldrar och kommer med bildningskulturen så kan ju det hjälpa till den svenska skolan också där vi inte alltid har lyckats fullt ut men sen skulle jag vilja anspela lite på vad Yilmaz sa i sitt anförande som jag tyckte var så väldigt fint det här med han talar här om att kunna bo tillsammans olika nationer, olika kulturer i ett eget land. Och jag tycker vi kan fästa på det och börja med det redan här i Sverige. Och att vi kan bo tillsammans olika kulturer. Och nu ska vi som sagt gå på fotboll. Och jag brukar normalt se på ett annat lag norr om stan, AIK.
Och när jag har stått på norra stå där och vi har mött våra värsta motståndare i fotbollen, så har väl även jag någon gång felat och sagt något styggt ord. Men då måste vi tänka på att när det är fotboll, då är det fotboll. Och då måste man få leva ut sina känslor. Även om man... Men sen ska vi ta fäste på det som Gilmar sa. Att när fotbollen är över, då ska vi kunna leva här i Sverige sida vid sida. Tack så mycket och gott nytt år! Tack så mycket, Göran. Tack för de fina orden. Adia Pawilan خازمارت اتلن ريبا اقارتي لمنن اديو او او الي خاملكا من ملك اداها رمشن زمارة تيقا زمارة امتنايا اخ كخوة صبرا خبيوة زمارة مشامها كلنا قوشكا فوكمينا لوزا موريدا نرحيمو حاما ملك ادلا اليو غامليتو تري ملك اتلن الو كتلن بونو قوسو حاعمينا وحابل بينا أشوف بسرك استلبينا لحلمونه طوبه وتحوزينا لهولا لن وعدت سملا نقحرته ميدا ديلو نويو إيلا إلا عن حدود يعدل دبينا قوش كافو حميمو الزامورو رحيمو وقولو حليو عاشينو أمثو نويو حبيب موسى Okay.
Thank you.
صح الليلة وعلمانه
Hadi. بس هات فش قعدوا هالك لزو بسيمة رابي أديا إيتن خاشو كانا بعويلة خضرة سدرتالية قا زمارة حبيب موسى كتلن إنو قصد أوثر أصيرين كولتور سامتر كت شو كونو كونطري هاني كموشا بملفونو لشان دو بلوخيو كمينا بشينو بشيومو ميقرو بشمت يوم شادرة لحاس خويا تو هس خويا تلو اي كت عاد سريا لو تشيكي ادر بافت لارك قيل حلالو ما لخلي بدر ريو ما لخلي عشينو لاركي هلو خوش هس خويا انو بالو يا بشينو بشلو مفقود قوش كافو حميمو كمينة تودينا قحرة الأسوريين في التوسة تذكر حبيبا شلومو عليكو انو يوسف قفار كوسينو ميسحسو دو حضر المردو سنو يد أوسور بو تشيركا محلق كدنو هس قيد أدو دو مناخو قي هولا أشو كونو دو مردو سو دي شاتو تلفو حمشحصر اشتلفو وشوعمو حمشو شتي لم يقرو حبيب موسى ميقرو حبيب موسى مالكو ديزمرتو سريايتو أم حبيب موسى مولدو ديزمرتو سريايتو مع عربيتو ميشاتو 1900 فايش بيتش مشتو دي مردوسو سريايتو فايش ريشي عليو بفلحونو لو كفلي ريشي لو
لحبو سيد هاوي أعلي بومو مونو لشانت هوي در قبلو لقابو سرويو لمزا بل إيهو يسيزي ولو مبام لحاسي لقابو سرويو مشتعال دورو رابو بوشو شوتو دي موسيقي سريتو معربيتو بس ماريو سيزي ما قمل أرخش ديوم سونو يسو والصويس بين سدو عليه موسو موخا اكشوه يقرو حبيب موسى وشو كونو دي مردوسو ترالفو حمشحصر اشتالفو وشو عمو حمشوشتي موحدرو مردوسو دقوصر حبيب موسى كونغن او اسوريس فولك موسيك مد حبيب موسى فودس دين وست اسوريسكا فولك موسيكا هنهار استوت ايدن اسوريسكا كولتورنس شانس اندا سيدان 1960 تالت هنهار هوليت ان روك ريغات كورش اندر هيلا سين كاريير وك ويغرات بويا سي فر انتي اسوريناس بوتريكنينغر اللر اكونوميسكا اربيدان بي هنهار ويغرات att sälja sin identitet eller att vända assyriska rörelsen ryggen. Han har spelat en avgörande roll i utvecklandet av västassyrisk musik och genom sina sånger har han väckt patriotiska känslor bland assyriska folket världen över. I synnerhet hos den unga generationen. Därför förtjänar Habib Musa Assyri Kulturcenters kulturpris 2015. Todi Sagi. Todi Sagi Malfono, Koshova, Zidmoha, Todi Elo, Lufu Hane, the Humedin Kadamlo. Ado. يتحرس تيدان هلكي كوتيمو كمينة تودي ساقي ملفونو كوشكاف الحبيب موسى تودي ساقي أودو يتحرس تيدان هلكي كوموتيو لي حاريتو أودو كتلان إبو فيدي حاليوثو ودفي ريتامو إلو بصر لو ماتش كبعيتو دعرينا لركي بصر مو ماتش إذا ربحينا مكميتو للشامعينا دعرينا لركي إذا رابحينا أوكي إذا رابحينا وماتش كولا بو حضرنا قحريتو بصر مو ماتش سلام على خص سابينا داود ريشيت اخويا برختا دخلت برياشة بوزو يا اختي قمو دخل لها قوس درت عليا قوس ستوكهولم بتريشيت تاتو رايديا شنا بي اخ كارولينا هل بات مندي قمايا ريشا شيتا اتوريتا هويا برختا كل ابني عمان اتورايا دي لقو كل دنيا وبريشا ايت اندي لقو عراق وقو اترت سوريا قو خابر قو نينوي انا اشتقل بيو شوما واشتي واشتشني همزومين قالن لتلا داعيا ليلة سنقطة قد أخني أمرخ ماني وخ أخني مودي وخ سرقادا تانو يلي ماني وخ أخني هل بات رابا غديتا دين أخ إديو أنا قو سرطاريا قو أطرد سويدن من خنواتا لخا زيوخة بريشة شيتا أطوريتا ما بشمنت لرابا قد أخني كت شيتا إوخوية قو عراق قو ننوى إي يودخ زياخب أها يوما إي هاولن ما زلتا قو نهدرا وخارتا قطر سر يوماني إي هاولن زياخي كد يوم خد زياخة بريشة إي نبدن أهوالات دي لواربيا قو أطرت عراق وقو أطرت سوريا دي لناشن دوي قيلة وقرآتا إلى شقيلو هل بد زياخي أي شيتا لنا مخ كل شي تخيتا إنا أمن هر لك ليلة وهر ود لي زياخي قو منجيشة قو نهدرا قو أربل جو عنكاوا جو كل شوبانه جو نالا كل دكانه ود ليزو ياخد نيسان اوبند ليوا اخت كل شيتا ان هر ايوا مخديانه قد خزخ اخني مود باربيان ان ليمن شخلا ريشة شيتا اتوراي اشتالف شومو اشتي اشتا هرب زي خخلا اكد هاوخ دخلت برياشة يعني اتن خشو خلابة بزو ياخد ديو دخوا لقو عراق وزو ياخد اختيوا دقو اطروات دخين لما ايدي دخوا دقو ستوكهولم قو سويدن
هلبت أمني تغزيلي إديو رابا خمدي سوداني وأخت مشوريلي طائلياتي قيالي سوري قشاوري جميل وأغضالي أخرت أودلي خا بلاي بوت تشعيط جديدا وبوت أحوالات جديدا دخينا وارا والوشيات جديدا مخزوينا أخا وزمرة جديدا زمارة أمانول أخي ونغم أدوار وحبيب موسى رابا خديلا وبأخني هرهتخا بيدن بصلي يقعد غزوياخا قو عراق وقو سوريا وهلبت وبخيلة آلة قدير خيجة خيتا ومدري شينا داير إلا نورواتا بشي داري قديا قد ماسخ مدري هرب دو بصلا وبش خلانا زي خخبية بسمتا سافينا داود ريشتا خويا برختا وكل شي تبلبا خديا بسمتا هو بسيمة رابو وبسيمة قصيرة تي في قد هما شويتون أخ أجارتا مغزويا وممطوية خبرة قالا بسيمة رابو شلام علوخ أفرام يعقوب مدبرانة أسوري ريسكا ريسك في بندة قو سويد داخل برياشة شي تطلع تخوادة زياخة أكيتو قو صدر تالية غلبة في سيحوية نوع ديوم هاثي عامو زد مومدة نطريناوا إشاتو دات لثي وتكو سيمينا لهوخا كما حسينا كل شاتو عامو زد وزدكو يولف على وزوي وحانو الدوثي وحل دالوه إشاتو دوثي كتويش رب موخستة أني بوليتيقارتي قم تشاديتو للدوة زياخة دخيتو برياشة ومنديانتي قم أمريلو غزايت مندي رابو سباي هو كم أمطينا أني لاركي عالد كم شادرينا يزمينو ثولاق قابي كله وكبينا دوثن لاركي لجانت حوزنستا كيتو كوميونيتي كيتو عامو كيتو شوتوسي ددعي استكت لنا احنا استعشو وليدا تكبعينا أشول دعاء ميدان تكبعي مفتكري يبي وديلو نويث كزانو بثر الدفة وليتي قوري تكعودي بشولي تكتنا أشول دلار والد من دو سويد Foreign Relations هاني تكزانو بثر يبو زويدو بسي مرابا أفرام يعقوب ريشي تخويا برختا وكل شي تبلب بخديا تاودي شي تبرخت الكولينا بسيما